Det var så här hon såg ut från början. Mary Poppins, alla tiders tuffaste barnsköterska. Mary Shepard illustrerade böckerna när hon kom ut på 30-talet. Och P.L. Travers skrev dem. Möt två vitala damer och deras barnboksklassiker i Kulturen torsdag. Och innan vi avslutar kvällen med musik av Prokofiev lyssnar vi till en annan mästare, Bach.